För extra. Prostatacancer är den vanligaste formen av cancer i Sverige. Sjukdomen som drabbar män, främst äldre män, konstateras hos 10 000 personer varje år. Under november pågår flera kampanjer för att uppmärksamma och sprida kunskap och för att få fler män att inse vikten av att testa sig. Om man missar det kan det vara för långt gånget när väl sjukdomen konstateras. Så var det för Rolf Norling som bloggar väldigt utlämnande om sin sjukdom, sin familj och sina tankar på att livet snart kan vara slut. Välkommen till programmet, Rolf. Tack. Du fick din diagnos för ungefär 2 år sedan. Hur löd den? Ja, här i Stockholm så har vi en gata som heter Fjällgatan. Dit kommer det bussar och turistbussar varje dag och där finns det ett hus som heter Utsikten. Och det var just i det huset som jag fick mina framtidsutsikter. Och när jag gick in i korridoren där, då mötte jag en man som höll i ett papper och han sken som en sol. Och så tänkte jag att ja, det kan ordna sig det här. Och då hade jag varit där ett par veckor tidigare och gjort biopsi. Du vet, de sticker upp ett rör i rumpan och så knipsar de av, i mitt fall 14 knips i prostatan för att se om det är cancer. Och det visade sig när jag fick mitt besked att det var cancer alltihopa då. Okej. Vad var det som fick honom att skina som en sol? Ja, då hade han fått beskedet att han inte hade cancer. Jaha, det var en annan gubbe, det var inte läkaren. Nej, läkaren han satt så fint tillbaka lutad så där och log snällt och la huvudet på sne och så sa han, ja, han säger att det är cancer. Och han var väl någon tekniker någonstans som hade tittat på de här proven. Och tyvärr, sa han, så är den väldigt, väldigt aggressiv, så den har spridit sig ut via lymferna och ut i skelettet. Och vi kan tyvärr inte göra någonting åt det. Och så rätt upp och ner bara? Rätt upp och ner. Och det blir ju som en chock naturligtvis. Och jag har ju små barn, eller små, nu är de ju 13 och 18, men då var de ju 11 och 15 typ. Och det är inte så kul att komma hem med sådana besked. Så jag frågade hur lång tid, och då sa han alltid från 3 månader till kanske i bästa fall ett par år eller 3. Men du, när du lämnar läkaren där då med din lapp i handen, hur rör sig dina känslor då? Det är en märklig slags tomhet. Alltså man har ju ingen sån där tydlig relation till döden. Man är ju odödlig. Och plötsligt så är den där, kanske före jul, det här var ju 19 oktober. Tänkte, det blir kanske ingen jul ens. Och det är klart att det blir väldigt ensamt. Sen kom jag hem och så var Vilda, vår 18-åring, som då var 15. Och så sa jag, jag har fått cancer. Helt otroligt. Hela hennes värld förändrades i ett ögonblick liksom. Men du fortsatte också den här så att säga då, abrupta. Ja. Ja. Du kände att det så det får gå till. Ja, alltså det finns inte. Pappa ska kanske nästan dö lite. Utan man måste hantera det, få reda på illa det och så börja jobba därifrån. Du lever med den där nu. Har det gått 2 år? Är du glad för det? En framgång, eller hur ska man beskriva det? Ja, det är ju en framgång på många sätt. För det, man upptäcker också när man ska dö att man har väldigt mycket ogjort. Man har inte planerat för att dö, helt enkelt. Nej. Man har skräp i garderoberna och man har saker på skrivbordet som borde fixas. Och för de närstående så... Ja, det värsta måste ju vara att förlora någon i en olycka. Puff, så är de borta. Och vi kan i alla fall förbereda oss. Vi kan försöka leva som vanligt och ha kärlek. Vi kan umgås och vi kan bråka. Och det är väl den svåraste biten för barnen. Mm. Att de vet ju att jag ska dö av det här och... De vill inte vara osams när vi skiljs. Och de är ju som alla andra tonåringar. De har ju idioter till föräldrar. Ja, ja, ja. Förlåt att jag skrattar, ja, men det är med, ja, kärlek. Ja. Ja. Men du säger att du lever normalt. Det tror jag inte på. Nej, det gör jag inte. Det är mycket som inte funkar. Och jag får ju 6 veckor i taget då.
Jag har en bromsmedicin, som ett implantat i magen, som hindrar testosteronet att produceras. Så du kan säga att det är en kastrering, kan du säga då, fast den är kemisk. Okej. Okay. Och den får jag var 12:e vecka, och mitt i den perioden så tar man ett extra prov. Och då får man reda på om det håller emot. För cancern kommer att runda den här bromsmedicinen. Det gör den alltid, det vet man. Okay. Och det är bara frågan om hur länge den kan orka hålla emot. Och min första bromsmedicin, den höll emot i 2 månader. Och den här andra höll emot till i våras. Och då satte de in sista rycket, som är en medicin som hindrar kroppen från att ta emot testosteron. Och efter den så, ja, när den inte håller emot längre, då kan det gå fort då. 6 veckor i taget, säger du. Låt mig få läsa en liten bit som din fru skriver på er blogg. För att, som ett möjligtvis, jag vet inte om det är det terapeutiskt som du berättar så mycket om ditt lidande i bloggform? Ja, både och. Min fru sa när jag opererade hjärtat för första gången för dryga 15 år sedan, att vi kan inte ha en dödssjuk gående omkring i hemmet. Vi måste leva ett så vanligt liv som möjligt. Och då var det också hon som föreslog, du måste skaffa dig en ventil, du måste skriva om det här. Och också någonting för barnen att ha kvar när jag är borta. Men nu har det också blivit så att många ringer till mig, de vill träffas, de vill prata om cancer, om problemet med sex. Vad säger man till frun? Hur behandlar man sina anhöriga? Det är så komplext att vara sjuk. Men du känner att det där har fått hjälpa andra? Ja, och mig också. Fantastiskt. Hon skriver, när vi drabbades av cancer för 2 år sedan förändrades livet totalt. Min största sorg är att Rolf, min man, ska dö av denna helvetessjukdomen. Han har obotlig cancer och vi kan bara vänta och försöka njuta och göra så mycket som möjligt av den tid vi har kvar tillsammans. Slutcitat. Oerhört starka ord. Och jag frågar, hur njuter ni när du vet att du ska dö? Vi fångar ögonblicket på ett sätt. Och samtidigt kan man inte gå omkring och låtsas leva, utan livet när det är som bäst är ju vardag. Och så kommer fest när fest kommer. Och det försöker vi. Idag ska vi fira min frus födelsedag. Och då gör vi det med British Afternoon Tea, och så samlar vi vänner och så skrattar vi och så sjunger vi och så har vi roligt. Mm. Men fest på vardagen, det är ju att det är som vanligt. Mm. Att unkarna blir sura, att man är för sen med middagen. Alltså livet är en fest. Vad var det som fick dig att gå till läkare den där dagen för ganska exakt 2 år sedan? Ja, det tog stopp i kisseriet. Okej. Okay. Och så felbehandlade de mig. Det var lite tidigare, 4-5 månader tidigare. Och så felbehandlade de mig för urinvägsinfektion. Och Kara får nästan aldrig det. För vi har ju förhållandevis långt rör, så att säga. Ja. Så det vandrar inte upp. Så 4 gånger fick jag penicillinkurer. Och sen kom de på att oj, den här 61-åriga mannen kanske har något fel på prostatan. Och så tog de då prover. Mm. Har du ångrat idag att du inte tog den här PSA-test som man ska? Ja, det är klart man gör. Det hade det. Nu vet man ju inte om vilken månad det spred sig. Men hade jag gått ett år tidigare eller börjat vid 55 som man ska göra och testa, då är det klart att då hade det stannat inom prostatan, och då är det behandlingsbart. Då kan man stråla och man kan operera och man kan sätta in cellgifter. Allt det där var ju för sent i mitt fall. Om jag ber dig säga något klokt då till män som nått mogen ålder och inte har haft tankar på prostatan? Ja, man måste ju testa sig. Alltså från 55 år. Det är nog svårt att få folk att gå tidigare, men det finns ju de som blir sjuka tidigare såklart. Men från 55 år, då ska det gå att testa sig. Ett enkelt blodprov i armen, och får man beskedet tidigt så är det relativt lätt att bota den här cancern. Tack Rolf Norling för att du var med i P4 Extra. Tack så jättemycket. Tack ska du ha.